God förmiddag, god förmiddag. GG no streamer. Tjenare på dig nu. Och jäklar vad folk det var då. Kiwi, tjenare. Körl, Horkan, Gubben, Mr. Knas, Nattis, Bilsan, tjena kingen. Marcus, Felix, Henke Höglund. Oj, en kling smultron på det alltså. Den är så jävla god, jag har slut på smultron alltså. Ja, absolut att de hade. Det var ju, det var riktigt nära faktiskt. Nu då, kan vi få lite wilds här? Nice! Det där är riktigt bra. Det där är riktigt bra. Det här är riktigt bra. Och där blir det hits, där blir det hits. Det här, ja, jag säger inte någonting än. Jag vågar inte säga någonting än, men jobba nu då! Jobba nu! Nej, det här är ju jättedålig garga, va? Åh nej, det här blir ju ingen smällig dår alltså. Åh nej. Åh nej, vad snålt. Ah, det kunde ha gått. Det kunde ha gått. Nej, men alltså 300, alltså jag tar det. Blir det 500 spänn typ så är man ju nöjd liksom. Det där är nice. På 6 kronor. Nice att vi fick garg i alla fall. Ah, det var det 360 spänn eller något eller. Ja, men det kunde gått. Vi hade behövt en demolering innan. One demolering. Ja, det är riktigt nice att få in det faktiskt. Med tanke på hur det gick igår så har han tagit alla dagar i veckan. Men vi, man behöver ju typ ha en demolering innan så man har massa wilds. Jag tror på Gargatoons. Ja, ah, okej, okay, vi kan prova den. Shit, det blir så stormigt alltså. Nice. Där kom den. Nice. Kör vi. Kör vi hörni. Bognus. Haxo. Får vi se vad den här kan erbjuda då idag. Nu då. Två. Ja, men det där är nog okej. Okay. Fast, ja, det där kan, det där blir pröjs. Det där blir pröjs. Nice klont. Exakt vad vi behövde. Exakt vad vi behövde. Det där är helt sjukt. Och vart det 1 och 5? För en rad. Det där är helt sjukt. 1 och 6. Fyf. Nu då? Nej, så blir det bara en! Hade det blivit 2 alltså? Det hade blivit monsterklonk. Ja, ah, nice. Taget alla dagar i veckan. Exakt vad vi behövde hörni. Kan man få retrigger på den här? Jag har aldrig sett det. Eller? Ja, ah, 1887 spänn. Taget. Taget hörni, det där är riktigt bra bonus. Hör Emil, vad kör du för bets idag? Är det 500 spänn på... Oh, där kom den! Emil, det där var bara för du ringde och hetsa. Så fick jag bonus direkt. Kör vi. Alltså, ingen deadspins VM här nu. Shit! Snälla, gröna, gröna! Ah, jag tror på 500 spänn. Nej, jag tror mer. Hits. 1,50! Hit om vinst, alltså 10 spänn! Snacka om hit om vinst, alltså. 10 spänn, alltså. Det är ju hit om vinst i lux, alltså. Riktigt hit om vinst alltså.
Nej, det här är hit om vinst. 66 spänn. Oh my god, alltså. Men det var ju någon som fick max vinn i chatten på den här natten, så den här är ju tömd. 69 spänn. Snacka om hit om vinst, alltså. Oh boy. Fjärde gången gilt. Snälla. Ja! Nu får vi snurra. Nu får vi snurra. Ja, jag vet. Nu då. Alltså. Fyll ett av det vi gör för att fylla dream, bra. Okej. Max. Rapid, 137 spänn. Två på major. Två på max. Vi vill ha på major nu. Det här är, alltså det här får jag nog balla av, alltså. Alltså jag har tre på mig. Alltså det är inte sant. Jag hade en på mig. Snälla, snälla. Snälla, yes! Nu kör vi. Alltså får jag rapiden nu, inte 11 spänn. Inte 11 kronor bara. Alltså inte 11,50. Inte rapiden. Inte rapiden. Mega. Nej, inte rapiden, alltså. Alltså du skojar. Tre på majorn. Oh my god. Nej. Kan du inte bara givet mig majorn, så kommer rapiden nu, alltså. Det där är sjukt, alltså. Slutar vi där, hörrni. Och i avslutning, det där blir superbra, hörrni. Svea Casino Keyword. Ni följer dem på YouTube. Om ni inte gör det. Gör ni inte det, så kommer ni inte kunna ta emot ert pris. Så att det är bara att skriva Svea Casino. Sen så ska vi låta ut ett clean flake. Och sen så får vi se när betonggrimsan går live, då. Så jag bara skriva Svea Casino. Klart Mr. Terror ska ha en ett par handskar.